Sigueto 36, LRZ 35. Was sehen? Skizze sein eigen Kurve für Wilket der für Wilket folgende Jeller. Mittelpunkt 0, Intervallet negativ 3. Så har jag negativ 1, 2, 3. Negativ 3 och 0. De ska vara samma. Så jag kan... Och sen fortsätter vi. Lutning 1 i punkten 0, 0. Där. Jag måste ha lutning 1. Så om jag ska ha den så jag måste ha det på det hållet. Okej. Och sen 2, 2. Vad är det för lutning? 0. Så jag måste vända där igen. 2, 2 där. Och sen negativ 2. Jag måste gå ner när det är 4. Så. Så om jag ska skissa den nu. Så ska jag se ut så här. Ja, kanske det inte så. Så. Och sen jag måste vända. Så. Så blir det samma. Kanske inte så. Kanske kan jag göra lite bättre. Lite bättre så. Men i alla fall det ska vara lite på det. Den måste gå ner och vända om igen. Därför den noll där. Här och den har samma. Har lutningen 0 så det måste vara i samma nivå. Det är ingen förändring på dem. Det gick jättebra.